Högt ärade tävlingsdeltagare, höviska riddare och prinsessor. Väpnare, vapensmeder. Konungen av den fruktade morgondagen har härmed utlyst ett turnerspel. Baner mot baner. Standard mot standard. Det är dags för reklamkuppen Webb. Där sköld möter sköld. Klick möter klick. Riddaren av det flammande svärd möter riddaren av enhörningen. Riddaren av Aveny möter riddaren av svärden. Vi har det håll av järn och guld. En tid att uträtta storverk. Vi har det också inom den ädlaste av alla konstformer. Den digitala bannern. Vid härskap. Jag kommer strax att lämna er. Med vetskapen om att ni kommer att skapa många märkliga ting som kommer att fördunkla det mest lysande guldägg och guldlejon som andra riddare i forna tider har åstadkommit. Nu vet jag också att i era hjärtan så spränger det i era bröst. Ni längtar efter att kasta er in i äventyret och ingjuta fruktan i era motståndares ögon. Lycka till!